Det magiska trollspöet. 1, 2, 3, 4, 5. Kom igen, Lisa. Du kan knappast vara långt borta. Vi ska se där borta. Eller här. Eller här. Hej du! Nu kommer du hit, Lisa. Jag har hittat dig. Du får inte gömma dig igen. Inte fuska nu. Lisa, var är du? Lisa? Ah. Wow, vad coolt. Ah, ah. Ah, vad är det här för bok? Fantasyvärlden. Den går inte att öppna. Lisa! Wow, kolla vad jag hittade. Ett trollspö. Vad är det? Det är ett supercoolt trollspö. Finare än mitt. Ha? Lisa, vad är det som har hänt med dig? Wow, det är ett riktigt trollspö. Vi testar det. Mm-hmm. Ska vi dela? Okej, okay, hälften till dig, hälften till mig. Men, har du ätit min bit? Nej, det har jag inte. Det gjorde du. Du ljuger. Jag vill ha min bit. Jag ljuger inte. Shh. Jag vann. Helt omöjligt. Den där pjäsen stod inte där förut. Du fuskar. Kallar du mig för fuskare? Jag vill inte spela mer. Hämta bollen, Spot. Kom igen, en gång till. Du är så rolig, Spot. Men titta nu vad du har gjort. Jag visste det. Nu fattar jag plötsligt allting. Det var du. Tack vare dig så fick jag ingen tårtbit. Förlåt, men jag gjorde det inte med flit. Tyckte ni inte det var roligt? För dig kanske. Exakt! Det är inte kul att tvingas förlora faktiskt. Eller bli nedsmetad i tårta. Jag drar. Jag med. Snälla, gå inte. Det var bara en lek. Jag hittade ett trollspö. Titta! Nu vet jag! Lita på mig bara. Här borta. Jag vill be er om ursäkt. Jag vill ju bara få prova mitt trollspö. Och vi är jätteledsna att vi blev så arga. Vi vet att du har ett varmt hjärta. Magic Tears! Wow, vilken tårta! Ja! Ett megaschackbräde! Wow. Vad coolt! Tack, Lala. Och det här var kul. Vänta tills ni får se vad jag kan göra med mitt fina trollspö. Huh? Men den låg ju här. Och Lisa? Har någon av er sett Lisa? Lisa!